Klart. Ett. Två. Kör. Vi börjar med galopp för två Kagemusha. Finner benen snabbt igen, allra snabbast från början. Ett första maj markförlust även för åtta Shanti Chip. Snabbt från 20 Follan, månen på väg att överta från 1 första maj, nummer 9 Hispano. Med där invände 3 Sam Snapa, 4 Åsund Online, där i andra spår 6 Engich. Som i sin rygg har 2 Kagemusha. 9 Hispano, ny ledare här i utgången av den första svängen. Där i andra spår har vi 6 Engich, 2 Kagemusha. Upp till 500 för ledande Nio Hispanos del på en 15,7. Ett första maj följer i rygg på ledaren som två i andra spår, två Kagemusha. Tredje ytter, 5 Giant Euro som fyra i andra spår har vi 10 Barvis Boy. Tredje inner, 3 Sam Snapa, 4 Åsund Homeline följer som 4 på innen. En bit ner i fältet så har vi 50 ytter för 12 Pay Speed. Med i Dennis rygg 7 Enjoy the Money. Invändigt 11, absolut bäst 14 Prince TC. Upp till varvningen i trakterna kring en 16,3. 9 Hispano leder med 6 Engich på utsidan. Där bakom har vi 1 första maj, 2 Kagemusha paret bakom, 3 Sam Snapa, 5 Giant Euro. Invändigt 4 Åsund Online har 10 Barbies Boy på utsidan. Inga rörelser i fältet, vi har dem här med drygt 800 meter till mål. Då provar 2 Kagemusha via tredje. Alldeles strax ut på sista långsidan, 9 Hispano leder via tredje då, nummer 2 Kagemusha. Med i Dennis rygg 5 Giant Juro. Då galopperar ledande 9 Hispano. Då tar 2 Kagemusha över befälet där bakom 5 Giant Juro. En bit ut i banan har vi 10 Barbies Boy. Längre ut i banan även 4 Åsund Hornline. Men det är 2 Kagemusha. Diskvalificerad nummer 9 Hispano Björn Goop. 2 Kagemusha, 5 Giant Euro. Där bakom 10 Barbies Boy. Längre ut i banan provar 4 Åsund Hornline. Men invändigt vid upploppets början har vi 2 Kagemusha. 5 Giant Euro finns på utsidan. Där kommer även 4 Åsund Hornline. 5 Giant Euro eller 4 Åsund Hornline. Där är 4 Åsund Hornline.